1, 2, kör! Startarna har gått i kvällens första lopp. Mot ledning 5 Magic Simba. Det var ett kort galopp för ett Samantha vi har med som andra häst. I andra spåret 3 Global Revolver. Sen följer det 2 Shamil, 4 Officer CD, 1 Samantha Y och efter en lucka sen en avslutande 6 Alphas Gold. 5 Magic Simba i täten under press nu av 3 Global Revolver. Vi har med som tredje häst 2 Shamil följer sin rygg av 4 Officer CD med sen 1 Samantha Y och 6 Alphas Gold. Så övertar 3 Global Revolver. Ledningen börjar 500 meter på 17,2. Följs i rygg av 5 Magic Simba. Vi har med som tredje häst 2 Shamil. Följde sin rygg av 4 Officer CD. Sen har vi som femte häst 1 Samantha Y och avslutar gör 6 Alphas Gold. Inga rörelser i det lilla fältet. Det är 3 Global Revolver som leder. I rygg följer 5 Magic Simba. Fram i andra spår då 4 Officer CD. Med som tredje på innerspår 2 Shamil har det sin rygg 1 Samantha Y och vi har också nu i andra spår 6 Alphas Gold. 3 Global Revolver i täten kommer här upp till varvning. 1000 meter passeras på 19,9. Leder nu med 4 Officer CD i andra spår. Vi har sen rygg på den 5 Magic Samba. Vi har fram i andra paret utvändigt 1 Samantha Y. Sen följer på innerspår 2 Shamil med sen i andra spår 6 Alphas Gold. Ute på slutvarvet med 3 Global Revolver i tät. Närmast följda 4 Officer CD. Sen följer paret 5 Magic Simba 1 Samantha Y. I det tredje paret invänder sen 2 Shamil i andra spår 6 Alphas Gold. De går ut nu på den sista bort i långsidan med 3 Global Revolver i täten. Vi har i andra spår 4 Officer CD. Sen följer 5 Magic Simba och 1 Samantha Y. 3 Global Revolver i täten. Under press nu av 4 Officer CD. Vi ser dem här nu med drygt ett halvvarv till mål. 3 Global Revolver i andra spår med grepp nu 4 Officer CD. Vi har fått en lucka till 5 Magic Simba 1 Samantha Y. In i slutsvängen 3 Global Revolver i täten under press av 4 Officer CD. Efter en stor lucka nu 5 Magic Simba och 1 Samantha Y. Strax ur slutsvängen in på upplopp. Vi har på innerspår 3 Global Revolver i andra spår 4 Officer CD. De är inne på upploppet. Det är 3 Global Revolver nu halva längden före 4 Officer CD. Mitt på upploppet här är 3 Global Revolver. Har halva längden till 4 Officer CD på innerspår 3 Global Revolver. Vi får in mot mål här 3 Global Revolver. I solka sitter Ulf Olsson.